Jag ska skriva det här talet i, som ett bråk i enklaste form. 104. Det här är detsamma som 104 stycken, 100 delar. Så 1,04 är detsamma som 104 genom 100. Delar vi 104 med 100 så får vi just 1,04. Och sen så ser vi att båda de här talen är. Jämna tal så vi kan förenkla det här bråktalet genom att dela med två. Så om jag delar med två här så får jag 52. Och delar jag med två här så får jag 50. Och 52 och 50 är också två stycken jämna tal som är delbara med 2. 52 delat med 2 är 26. Och 50 och delat med 2 är 25. Men nu så kan jag inte dela något ytterligare eftersom 25 består av ett, är ett sammansatt tal som består av faktorerna 5 gånger 5. Och 26 är inte ett tal som innehåller en faktor 5 eftersom det inte slutar på en femma det slutar på en sexa. Så... 26 stycken 25 delar är bråktalet som är skrivet i enklaste form som motsvarar talet 1,04.